och köper en ny skjorta eller en kavaj eller något sånt där, då får jag fler kläder att sätta på mig. Då ökar ju det sammanlagda värdet. Men så funkar det inte alls. Därför att när ni går på stan och köper ett nytt klädesplagg, då sjunker alla de andra kläderna i värde hemma i garderoben, därför att de känner på sig att ni inte tror på dem. Ja. Det gör de, för fan. Ja, de fattar piken, de är inte dumma i huvudet där. De bara, jagar någon ny jävla skjortslina från Filippa K i vårens paisley-mönstrade nyanser. Vi hänger oss, de känner sig jävligt solkiga där. De snacket går, vi kommer hamna på myrorna här. Vi kommer hamna i en jävla låda i källaren med ungarnas skridskor. De fattar piken, vad fan, oss vill han inte ha på sig. Så. Och då sjunker de i värde. Därför att saker och tings värde har bara att göra med hur mycket vi tror på dem. Hur mycket vi behöver sakerna. Det är alltså tron som är den grundläggande. Det här är lika grundläggande som när barn leker. Alltså barn kan leka vilken lek som helst och den fungerar. Det är en enda sak som bara krävs för att den ska fungera. Och det är att alla barn har tro på den. Då kan de hitta på vad som helst. Jag vet inte, men har ni lyssnat på ett gäng ungar när de leker? Man tänker så här, de har väl inte rökt hasch, de små liven. För de har sån jäkla fantasi. Det är inte som att de leker gömma nyckeln och blindbock och såna grejer. Utan de drar ju bara igång någon så här scenario. Ni vet, så, om vi släpper upp några femåringar här. Inom en minut så skulle de bara... Här är det vårt vulkanutbrott. Här är det massa lava. Här kan man inte gå. Här. Det är skitläskigt här. Om man kliver här då dör man bena. Man brinner upp. Mattan här är en ö. Hit kan inte lavan komma. Av någon helt jävla outforskad anledning. Men här kan man gå runt i falsett och prata. Och bara... Om man tar här i... Är man osynlig kommer jag just på. Om man tänker så här, ja. Det där kan de ju aldrig hålla reda på. Det kan ju inte få det där att funka. Hålla reda, var är man död, var man inte död, var är det lava? Vilken jävla pinne är det som ett magiskt lasersvärd och vilken är det som inte är det? Så här. Det finns ju inte en chans i världen. De håller reda på allt. Allting funkar. Det enda som kan hota och sabba leken är om någon av dem inte längre tror på det. Utan till exempel går och ställer sig här. Men där kan du inte stå, det är lava, dina ben brinner upp. Det är ingen jävla lava här, det är ett vanligt laminatgolv. Lägg av. Då rasar allt, hela bygget.